Ja, har vi startat? Hej, jag heter Jonas. Här är mitt hem. Jag sitter i min soffa här i med en kopp te. Nu får vi äta bullar. Åh, bullar. Det är jättebra. Så. Det finns massa grejer jag skulle vilja prata om så småningom. Och jag ser väldigt trovärdig ut när jag tittar bort när jag ser. ja. Så, Erika är här med mig. Kom Erika. Så får någon att prata med. Här. Här är Erika och hon hjälper mig att komma igång och videoblogga. Mm. Så, varför tycker du det är bra att videoblogga? Jag har ju ingen direkt erfarenhet av det egentligen heller. Det är bara det att rent medialt, eller mediemässigt, så har man fått den uppfattningen att det kan vara ett effektivt sätt att nå ut. Mm. Ja, och det finns ju massa saker som jag vill nå ut med. Och då kanske man kunde pröva det här. Bli lite van att prata inför kamera också. Det kan vara bra att lära sig. Prata tydligt också. Mm. Kanske. Så till exempel finns det mängder med grejer inom makt och demokrati som skulle vara jättebra att få ihop. Och koncentrera. Sen så ska jag hålla föredrag också. Och det vore jättebra att öva på de här föredragen. Så... om jag har en rad punkter att gå igenom så kan man försöka presentera detta på ett bra sätt. Och acceptera också att det blir lite som det blir så kunna få ut det utan att behöva superredigera och klippa bort massa saker. Vi får se hur mycket som blir kvar av det här. Den här bullen kommer inte bli någonting kvar av i alla fall. Mm. Det är som det god grön pistagekräm igen. Mm. Vad har du din bulle? Ja, men jag tar den sen till min... jag har min kopp kvar där. Okej. Okay. Mm. Ja. Så... var det allt för idag då? För den här gången? Ska inte du fråga mig någonting? Mm-hmm, okej. Okay. Jo, men det var, det var en bra fråga. Det var en bra fråga. Jag tänkte bara att jag skulle ställa någon sån här fråga som avslöjar någonting om dig själv. Nej. Jo. Mm. En spontan fråga där du får bjuda lite på dig själv inför publik eller inför människor. Mm. Men ja. Så eftersom min egen blogg kommer att handla om livskvalitet. Vad är livskvalitet för dig? Vad är livskvalitet? Skriv om detta här nere i kommentarsfältet. Jag vet inte. Jag har sett bloggar brukar göra så. Livskvalitet. Ja. Mm. Jag tänker inte så mycket på livskvalitet. Jag tänker mer på roliga saker som man kan skapa. Så det kanske är det som är livskvalitet. Att skapa bra saker. Som... hänger ihop så att allting flyter och funkar med varandra. Det fantastiska datasystemet eller hela livssystemet där allting hänger ihop och funkar. Att skapa detta i någon form av äventyr och livskvalitet, tycker jag. Mm. Tack. Men då var det allt för idag. Mm. Ja, och du. Bort. Så, hej då!